Så, nu. Klara, färdiga, gå. Vi är några glada medarbetare från kvinnokliniken på Värnamo sjukhus. I dagarna har vi tänkt lite extra på ALS. Och därför så vill vi utmana andra övriga kliniker på Värnamo sjukhus samt andra kvinnokliniker i Sverige med att gå med i Ice Bucket Challenge. Är ni redo? Ja! Nej, jag vill få vänta lite. Det är så här att vi vill på detta sätt uppmärksamma och uppmana er till att lämna ett bidrag till ALS-forskningen. Nu, är ni redo? Ja! Ditt bidrag till ALS-forskningen. Tack!